Hej, då har vi spelat Titanfall 2 har vi gjort då. Återigen så får vi inte filma tyvärr, men jag fattar inte riktigt varför vi inte får filma, för spelet är skitbra. Jag kanske är lite partisk, för jag tycker väldigt, väldigt mycket om det första spelet. Och det andra känns som att det lider av klassisk sequelitis, att det alltså alltid bara är mer, större och bättre på många sätt. Och det funkar väldigt bra för en uppföljare av den här sorten, alltså som ett rent underhållningsspel. Och de största skillnaderna skulle jag säga att det kändes lite, nu har jag bara spelat lite kort här, men det kändes lite tyngre. För Titanfall är väldigt snabbt, det är fortfarande snabbt, men det är lite tyngre, lite mer sluggish. Samtidigt så har det nog blivit lite mer nybörjarvänligt, man kan göra rodeos och sånt här. Själva spelet går ut på att det är liksom soldater som kommer ner på det här stället och så slåss de om området, och efter ett tag så börjar de skicka ner då Titans, alltså med de här stora väldiga robotarna som man kan hoppa in i eller slåss bredvid. Och det som är så schysst med det här systemet då, det är att det blir en slags sten, sax, påsegrej med att titanerna har sina fördelar och svagheter, piloterna har sina fördelar och svagheter, och sen så har man lite NPC-karaktärer, så att det är lite som Dota också. Så även om du suger och inte är liksom duktig på att ha hjälp piloter eller titans, så kan du fortfarande ha väldigt roligt genom att ha genom alla de här NPC-karaktärerna. Och de har lagt till så sjukt mycket, utan att ha testat allt, då väldigt många roliga tillägg. Det är inte liksom de här ganska typiska nya vapnen, utan de är ganska, det är ganska tokiga flippade saker, både när det gäller titanerna och piloterna ska ge. Varav min personliga favorit är en grappling hook som gör att du kan rodeo, alltså hoppa på en titan och börja skjuta ihjäl den väldigt effektivt på avstånd, samt att du kan ta dig över väldigt stora avstånd på en väldigt, väldigt kort tid. Så om de andra tilläggen har tillåter samma liksom allsidighet, att de inte gör en grej utan att man kan göra väldigt många grejer, så ser jag väldigt mycket fram emot vad det här har erbjudit. Jag tror det släpps i oktober, slutet av oktober, någonstans där någonstans. Och jag ser väldigt mycket fram emot det.